Ja, då var det fredag. Och det är rena sommaren här. Jag skulle gissa att det är cirka nollgradigt. Kanske en plusgrad. Men det var ju inte det jag skulle tala om idag. Men innan vi går till det, till dagens lilla reflektion, så vill jag bara tacka alla som prenumererar. Jag vill tacka Emanuel för donationen som jag fick när jag sände direkt senast. Och jag vill tacka den av mina följare på Substack som donerar $7 per månad via den tjänsten. Och jag vill tacka alla som prenumererar. Och om du inte redan är prenumerant så skulle jag väldigt gärna vilja att du blev det. Så tryck på prenumerera-knappen, tryck på gilla, kommentera, tryck på klockan och följ mig på Substack. Och om du vill stödja mitt arbete så går förstås det alldeles utmärkt också. Så med det sagt, låt oss gå till dagens reflektion. Imorgon så ska det vara en demonstration i Göteborg för frihet och sanning. Är det väl, som man brukar säga. Och det ska vara på Gustav Adolfs torg. Jag är lite osäker på det exakta klockslaget. Men om ni går in och kollar hos Morgan Ros eller Sheriffen. Eller söker via DuckDuckGo så hittar ni säkert den information som ni behöver. För att kunna möta upp i Göteborg. De av er som befinner er i eller i närheten av Göteborg. Jaha, ja, nu har de satt upp ett hinder här rakt framför mig. Jag undrar varför. Jag försöker lista ut ett sätt att ta mig runt här utan att gå ut i gatan. Det var ju lite besvärligt. Jag tror jag får gå en annan väg idag. Ja, nu kom jag av mig lite. Jag läste, eller jag såg, ja jag läste väl också, på Twitter att Ann Linde twittrade att Sverige håller på och flyger in en massa ahanar som då enligt påstående ska ha arbetat som tolkar. Tydligen så har en väldigt stor del av avstånds befolkning arbetat som tolkar i svensk tjänst. Och det väcker förstås en hel del upprördhet på sociala medier. Och jag tycker inte heller att det är en speciellt bra idé att ta in människor från helt andra delar av världen med helt annorlunda kultur. Det skapar konflikter och kulturkrockar som inte jag vill ha. Och det är faktiskt så att det är skillnad på äpplen och päron. Om du flyttar 100 000 norrmän till Sverige så är det inget problem. De kommer att assimilera sig. Flyttar du 100 000 ahanar till Sverige så är det mycket mindre sannolikhet att de kommer att assimilera sig. För deras kultur är väsensskild från svensk. Medan norrmän och svenskar har nästan samma kultur. Det finns en del skillnader. Jag känner till dem och kan vid behov räkna upp dem. Eftersom jag bodde i Norge i 12 år. Men i det stora hela så är norsk invandring inget problem. Medan invandring från A-stan snabbt blir ett problem. Och saken är ju den att jag börjar tro att makthavarna i Sverige och andra länder, de vet vad de gör. De vill skapa konflikter. De vill att vi ska bråka om det här. För att avleda oss från att fokusera på det som pågår just nu.
Nämligen utrullandet av kanelbullepass i Sverige och i andra länder. Jag har sett att Sveriges regering flaggar för att det kan bli aktuellt med kanelbullepass i kollektivtrafiken. De håller helt enkelt på att skapa, eller har väl helt enkelt redan skapat, två kategorier av människor. De som har tagit kanelbullen och de som inte har tagit kanelbullen. Och den som inte lyder, den får inte åka buss. Alltså, det här med lika rättigheter och alla människors lika värde och allt det där som både sossarna och moderaterna har tjatat om det senaste decenniet. Det känns som att det är väldigt långt borta just nu. Och alltså det lustiga med Sverige är ju att det har gått väldigt fort. Länge så var Sverige, det här landet annorlunda. Som gjorde tvärt emot. Och som inte följde alla andra länder i deras galenskap och hysteri. Men nu tas det igen väldigt, väldigt snabbt också i Sverige. Och det är ju också orsaken till att jag vill att så många som möjligt tar sig till Göteborg imorgon och visar ert missnöje. Oavsett vad ni har för inställning till själva kanelbullen. Det är egentligen sekundärt. Det är också en sån där sak som makthavarna hellre vill att vi ska bråka om än att vi ska börja uppmärksamma att det faktiskt är en totalitär stat som de håller på att införa. Att det är diktatur de vill ha. Inte för ett ögonblick ska ni inbilla er att de som styr verkligen vill att du ska ha någonting att säga till dem. Det vill de absolut inte. De vill kunna få styra i lugn och ro. Ja, eller vem det nu är som styr. Deras uppdragsgivare. Den som betalar deras lön. Den som ser till att Fredrik Reinfeldt numera har ett välbetalt bankjobb. Även om jag tvivlar starkt på att han verkligen behöver göra så mycket. Och de som har sett till att Stefan Löfven ska kunna få 2 miljoner nu. Eller han har åtminstone ansökt om att få ut sina pengar. Och juridiskt sett har han ju förstått rätt till dem. Det är inte det. Men det är helt enkelt så att de här människorna vill inte att du och jag ska ha något att säga till dem. Och de vill att vi ska bråka om de här sakerna. Istället för att stå enade mot det förtryck som rullas ut. Och detta alltså oavsett vad vi anser om kanelbullens nyttighet eller inte. Det är inte det handlar om. Det handlar om huruvida vi vill vara fria eller inte. Och man kan förstås säga att ingen är fullständigt fri, och det stämmer. Det finns en massa regler och regleringar, och en del av dem är förnuftiga. Det är till exempel förnuftigt att man måste ha körkort för att köra bil. Och att en pilot behöver licens för att kunna flyga. Det är vettiga regleringar. Men att införa ett totalitärt samhälle som svar på ett virus med en dödlighet på 1 promille. Det är inte en förnuftig reglering. Alltså, om man ska ha en nollvision på antal döda, då får man ju förbjuda alkohol, socker, biltrafik. Man får egentligen förbjuda allt. Och låsa in alla i sina bostäder. I vadderade rum. De ska ju absolut inte få ha kontakt med andra människor. För de kan ju smitta ner varandra med både virus och könssjukdomar och vem vet. Och kanske de ger varandra galna idéer också. Så man måste ju givetvis också avskaffa all yttrandefrihet. Ni måste genast sluta titta på mig. För jag skulle ju kunna plantera frön av idéer i er som makthavarna inte vill att ni ska ha. Alltså det blir ju helt absurt, och det är inte så att jag vill ge dem några idéer. Jag tror inte jag kan ge dem några idéer. För de har nog redan alla de här idéerna. Men det de fruktar är ju att folk ska börja vakna och se vad som pågår. För deras projekt funkar bara
så länge en majoritet av folket ger dem sitt tysta stöd. Eller sitt passiva stöd. De flesta människor vill ju inte aktivt gå ut och genomföra den här galenskapen. De flesta människor vill inte gå hem till dig och mig och tvångskanelbulla oss. Men de flesta människor gör heller inget motstånd. Inte ens ett passivt motstånd. Men det kan ju förändras. Det var så Baltikum blev fritt. Det var så Polen blev fritt. Alltså, om människor väl tröttnar och slutar att lyda påbuden, det är egentligen allt som krävs. Och det är det de är livrädda för. Och därför vill de att vi hellre ska bråka om andra saker. Så tänk på det. Jag trodde att jag skulle åka till Riga idag. Men jag trodde fel. Det ska jag inte. Men däremot så kommer jag att sända direkt. Klockan 5 i eftermiddag. Svensk och norsk tid. Så då får ni gärna vara med. Och jag har lite annat på gång också. Som kanske kommer upp imorgon eller övermorgon. Så som alltid så uppmanar jag er att hålla utkik på den här kanalen. Och tills vi ses nästa gång. Ha en bra dag.